Tjoflöjt, välkomna, det var ett tag sedan. Filma med en ny telefon idag. Hoppas det är bättre kvalitet. Vet inte hur jag håller telefon så att det blir bra på skärmen. Snagga mig. Wihi! Jag körde fan förra gången. Står stilla i huvudet. Det har hänt mycket sen. Börjat fått riktig... Vad fan är det? Valrossmustasch. Nej men... Fan, ska vi börja? Eftersom jag inte har druckit på en månad typ så... Har det ju varit ett tag sedan. Fan har vi gjort för roligt. Vi har köpt massa nya filmer. Häromdagen köpte vi... Eller vänta nu, undrar om det här är alla vi har köpt nu, ska vi se här. Köpte den här snömannen. Snowman. Eller nordisk filmen, jag vet fan. Som de kör på engelska. Jag vet inte, det är lite svensk Oslo lite... Svensk ost. Svensk Oslo lite allt möjligt. Norge och Sverige och lite allt möjligt. Den var väl helt okej. Trailern var ju betydligt bättre än själva filmen. Men den var fan helt okej alltså. Nu har vi köpt Kingsman 2. Den var jävla fin. Fan handlar den om cowboysar och sprit? Nej. Jag vet inte fan. Jag har glömt bort. Nej, det var typ Resident... Nej, inte Resident Evil utan typ Kill Bill liknande. Ja, jo. Men det... FBI. Nej, inte FBI. Jo, men har de sett första så vet de. Men i den här så är det en massa cowboys och... som har en jävla namn på sprit. Nej. Den här köpte vi senast. Nej, faktiskt jävligt bra, fast det var så här, fan ska man säga, 90-tals rysare, eller men så här 90... Ja, men det påminner om Final Destination. Ja, Final Destination och massa sånt där. Som jag tycker om är så jävla bra så. Nej, men den här var jävligt bra. Förvånansvärt bra. För att ha valt att mätta. Ja, för fan. Vi går ju på samma ställe och kollar ifall de får in nya filmer eftersom det är rätt billigt där i Gävle. Så har vi kollat på den här förut? Berta har köpt dojer. Lönetuns med hu! Såna här... Det stod ju inte That's All Folks på dem. Nej! Jo. Vart? Innanför den där flärpen. Ja, ah, där ja. Ah. Köpte såna här. Tweety. Vad fan heter de Tweety, den där? Ja, det är Tweety. Tweety! Tyckte jag såg en kisskatt. Det var fan. Sista paret. Jaha. Då kunde du inte köpa ett par till sen. Nej. Det var därför jag skulle köpa vita. Aha. För att de där kommer inte säljas. Men varför? Jag tänkte att de ska gå sälja. Sexigt går. Ja, ni kanske undrar vad fan jag håller i för telefon. Det är en Note 8. Så det har jag nu. Ja, i... Fan var det? Fan, i helgen. I helgen. Har vi varit i Stockholm och sett på Jocke... Joakim Task Lundell. Nej. Jag har kollat på... Vad fan heter det? Joakim Lundell. Ja, Joakim Lundell och Lacey och Arhult. Jocke Böj! Han bäst! Jocke Bö! Jo, men det var fan okej alltså. Jag hade så jävla mycket med mina nojer och tänkte att fan det här kommer inte att gå bra. Men det gick ju bra ändå liksom. Och så träffade man ju en massa YouTubers som var bjudna dit. Så
Det var ju halva nöjet, eller mer än halva nöjet för mig. Träffa fan, Alexander Task och konstiga blogg och Let's Feast upp i röven. Nej, men Let's Taste. Nej, Let's Taste. Vad fan heter de? Let's Feast. Och Moa. Moa. Hon var kissnöd och hon hade bråttom. Och så såg vi Bröderna Berg. Bröderna Berg. Nej, men det var skit. Fan, jag vart ju nästan gladast att träffa Tasken, eller Rasken. Ni som har följt kanalen så... jag vet inte. Jag prenumererar på han nästan från början. Han inte hade så många. Och... vi hade ju tänkt styra upp och träffas när vi bodde i Stockholm, men det vart aldrig av. Så jag sa bara, tja Tasken. Eller nej, tja Rasken. Han bara, tja Mange. På en gång. Så båda var lite starstruck. Där är det något att säga. Det är klart man känner igen Mange. Det är klart man känner igen Mange, för fan. Vem gör inte det? en det är inte så många som är rakade och har skägg. Karl huvud. Elefantollon. Elefantollon med valrussmustasch och på skägg. Nej, men nu ska vi avsluta den här. Eller fan, jo. Det ska vi göra, eftersom annars kommer jag bara babbla sönder. En Cola Zero, 50 centiliter, kostade 37 kronor. Hör ni det? 37 spänn för en Coca... En öl kostade 35. Ja, men det var på Globen. Ja, 35 kronor för en öl. Stark öl på Globen. Stark öl i en flaska och så 37 kronor för en fjuttig flaska. Kola inne på annexen, billigare med bärs utanför. Bä! Det var fan roligt. Den här köpte huset till mig. Ja. Smutti. Ja, det går inte att zooma nu. Smuttis. Som Lucky Dory säger. Smuttis. Härligt. Och jag ska klippa naglarna. Jag undrar en sak där jag ändå håller på att prata i Magnus. Ja. Om ni vill att jag, Jenny, ska ta tillbaks min YouTube-kanal, kommentera ner i kommentarerna. Ja. Jenny, ta till Jenny eller någonting. Ja. Kom tillbaka! Jag vill att jag ska komma tillbaks. Jag vill se hur många som vill att jag ska komma tillbaks. För ni som prenumererar på Mange borde ju prenumerera på mig. Eller ja. Har gjort. Ja. Men med tanke på jag får knappt några kommentarer, så det blir skitbra. Ni kan skicka en like i alla fall, så vet vi. Det blir rätt som ni knappt kommenterar. Men kommentera, det skulle vara roligt. Likea om ni vill att jag ska komma tillbaka. Likea. En fist up in the air. Let's fest. Nej, men det är kul. Ja. Det var väl det, ja. Det var ju så jävla kallt i Stockholm. Jag höll på att frysa taska av oss. Åh, jävla kallt. Och så var vi sjuka. Och... just det, jag började nytt jobb, men jag har inte kommit dit än. För jag var ju sjuk i 2 veckor. Fan. Hoppas det går bättre. Jag ska kolla i kalendern om det är på måndag eller tisdag jag börjar jobba. Det börjar på måndag. Fan, sluta säga så. Då är det imorgon. Ja. Fan, ska det gå? Hur ska det gå? Då får ni mycket och skottar. Nej, jag får gömma koks i Andersberg i centrum. Ja. Koks gömma i snödriverna. Och jag är sjuk igen, så jag... ja, först var Berta sjuk, sen var jag sjuk. Sen gjorde jag Berta sjuk igen, så det... grisinfluensan, eller vad fan jag har haft skit länge nu, så... ja, men nu jävlar har det blivit en lång jävla video. Nu har ni stängt av en eller två gånger. Nu har ni stängt av 5 gånger och snabbspolat och allt vad det heter. Så att... vi ses. Fan, snart. När vi ses. När vi ses. Det brukar... fan, brukar säga vi ses snart och så dröjer det. Fan. Men nu är jag i alla fall på den här kanalen. Jag kom... vad fan hette min förra kanal som jag hade ett tag? Magnus Backius. Nej. Magnus
Pung? Nej, men. Magnus vlogg. Kanal. Jag vet inte vilken det var. För det här är ju Magnus vlogg. Ja, men shit, det säger vad det heter. Nej, för det är kul att veta ifall de kan hjälpa mig och få hit de andra som jag hade på min andra kanal. Men jag kommer inte ihåg vad det hette. Jag tror det bara hette Magnus Backus. Det var Magnus Backus! Du kan kolla ifall det hette Magnus Backus på förra kanal. Eller fan, jag orkar inte med mig själv snart så. Hejdå! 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 Gizmo, säg hej då till mina kompisar nu. Hej hej. Hej hej. Visa taska och punga. Jag säger hej till Batman nu. Hej nu. Batman? Min bästis nu. Batman. Ha det fint. Tjoflöjt.